Idag ska vi sätta upp vad som skulle kunna vara världens minsta YouTube-studio. Vi utgår från ett vanligt litet kontorsrum. Det kanske ser stort ut på filmen, men jag lovar det är jättelitet. 2 meter brett ungefär och max 4 meter på längden. Så det minsta möjliga av alla rum som vi har. Så det ska vi utgå från. Hålla till bak i hörnan här där det står lite bråte, det är en dörr i vägen, en skrivare. Och så där ska vi sätta upp en bakgrund. Och det kan man ju använda lite vad som helst. Jag har varit ute och shoppat på eBay från Kina och fått tag på en bakgrund. De kan ju se ut på lite hur som helst. Det här är tryckt på någon tunn vinyl. Upprullad på en gardinstång, kvastskaft, vad som helst. Vi sätter upp den på väggen. Sådär. Den mäter väl ungefär 1,5 gånger 2,10 skulle jag säga. Och den här ska vi utgå från när vi gör en liten YouTube-studio. Ja, då är vi klara. Så här blev den när det är färdigt. Jag har zoomat in kameran så att vi bara lagom täcker bildytan med bakgrunden. På det här sättet skulle man kunna sitta och köra. Man får väl inte plats med några gäster i den här studion. Världens minsta studio skulle det kunna vara. Vill man höja intrycket lite så lägger vi på en logotyp som skulle kunna ligga med också. Men utifrån det här så går det alldeles utmärkt att köra små egna sändningar. Att sätta upp den här studion tar ju kanske 1 minut eller 2. Svårare behöver det inte vara. Det enda ljuset som jag har nu det är från taklampan. Det är också en LED-belysning som sitter på själva filmkameran. Och en sån får man ju lätt tag på för någon hundring eller två. Kameran står ju 2,5 meter ungefär ifrån mig. Och det här är väl egentligen vad man skulle behöva i så fall för att köra en väldigt enkel YouTube-studio.